Hej och välkomna till denna film som ska handla om stökometriska beräkningar. Men innan du tittar på den här filmen så kan jag faktiskt rekommendera att du tittar på en film jag har lagt upp sedan tidigare som behandlar begreppen massa, substansmängd och molmassa. Inte för att du kan hantera de här begreppen så kan du ta del av den här filmen på ett tillfredsställande sätt. När man gör stökometriska beräkningar på en kemisk reaktion så är det lämpligt att man gör det i en viss ordning. Jag har en metod jag tänkte visa här som jag tycker om och som jag tycker är lätt att följa. Och det är viktigt att man gör den här ordningen för att det ska bli korrekt. Det första man gör är att man ska skriva upp reaktionsformeln. Det andra handlar om att man ska balansera reaktionsformeln, se till att finns lika många atomer på varsin sida av reaktionspilen. Sen så gör man upp ett ekvivalensförhållande, ett molförhållande. Och utifrån det här molförhållandet kan man sedan göra sina beräkningar. Jag tänkte ta ett exempel, ett räkneexempel. Och då har vi när zink förbränns och det bildas zinkoxid. Frågan är då hur mycket zinkoxid får ut om vi har 12 gram zink. Då tittar vi här vad det första vi ska göra. Jo, det är att vi ska skriva upp reaktionsformeln. Zink förbränns, och det gör den ju oftast i syret som finns i luften. Det bildas zinkoxid på det här sättet. Då kollar vi här, hur många zink har vi där? Jo, där har vi en. Hur många har vi där? Då har vi en. Här har vi två syren och där har vi bara ett syre. Så nästa steg när vi ska balansera är att vi sätter en tvåa framför zinkoxiden. Så tittar vi igen. Hur många zink har vi där? Jo, en. Och där har vi nu två, så vi sätter en tvåa framför zinket nu. Och nu ser vi två zink där, två zink där, två syre där och två syre här. Nu är den balanserad. Det tredje steget är att vi ska sätta upp ett ekvivalensförhållande. Det här kommer vi sedan använda när vi ska göra våra beräkningar på den här reaktionen. Och då ser man att 2 mol av zink står förhållande till 2 mol zinkoxid. Man tar alltid molförhållandet mellan den man vet någonting om. Vi vet ju någonting om att vi har 12 gram zink. Mot det vi vill veta någonting om. Vi vill veta någonting om zinkoxid. Så från den kända mot den okända sätter man alltid molförhållandet. Om 2 mol zink står förhållande till 2 mol, ska stå där mol, zinkoxid, så betyder det att 1 mol zink står förhållande till 1 mol av zinkoxiden och så vidare. Så jag brukar alltid dra ner det så man har 1 mol också med. Sådär. Fjärde steget är nu att vi ska beräkna. Och då börjar man alltid räkna på det man vet någonting om. I det här fallet så vet vi en del om zink. Vi vet massan för zink. Och den ligger på 12,0 gram. Vi vet också molmassan indirekt genom att titta i periodiska systemet. Och tittar ni där i ett periodiska system så kommer ni se att den har en molmassa på 65,4. Och det är gram per mol. Substansmängden ska ni nu räkna ut. Och då kan vi ta den här formeln som jag gick igenom i förra filmen. Molmassan är gram per mol. Vi vill få ut en, där då skiftar vi ställe här. Eftersom att den gånger den är den. Så har ju inte multiplikationen ordning, så därför vet vi att substansmängden är massan genom molmassan på samma sätt. Alltså substansmängden för zink är massan 12,0 delat med 65,4. Och då får vi, om vi slår det här på räknaren, cirka 0,1834 mol. Nu ska vi ta vårt molförhållande. Vi vet att vi har 0,18 mol ungefär av zink. Vi vet också utifrån molförhållandet att 1 mol zink är samma sak som 1 mol zinkoxid. Det betyder att har vi 0,18 cirka mol här, så har vi lika många mol på zinkoxid. Så substansmängden för zinkoxid är 0,1834 mol. Molmassan kan vi ta reda på genom att titta på periodiska systemet. Vi vet sedan innan att zink kan nu ha 65,4 och syre är ju känt som 16.
Tillsammans får de här en molmassa på 81,4 gram per mol. Massan ska vi räkna ut. Titta på den här formeln här igen. Massan är substansmängden gånger molmassan. Så att ända. Så. Alltså, massan för zinkoxid är lika med substansmängden 0,1834 gånger 81,4. Slår ni nu det här på er räknare så kommer ni få cirka 14,9 gram. Alltså, om vi förbränner zink och det bildas zinkoxid och om vi har 12 gram zink så kommer vi få ut 14,9 gram zinkoxid. Och det har att göra med att en del av föreningen inte bara zink utan vi har också låtit en del av den här syredelen komma in. Och det gör att vi får en högre vikt i produkten. Det här var alltså ett bra exempel på hur man använder stökiometriska beräkningar för att räkna ut någonting om en reaktion. Tack för att du tittade.